Okej, vänta. Okay. Tjena bloggen. Sitter här och äter riskaka med Linda. Skitgott. Med gräddfil och sour cream smak. Mm, det är skitgott. Och jag sa ju att jag skulle blogga med henne någon gång. Ja, men hon var sjuk den dagen, så det gick inte. Men, här är hon. Inte så frisk, men hon är frisk. Men i alla fall, hur ska jag glömma mig? Men i alla fall, jag ska ta till en kristallet som jag hade. Jag ska... Får man lyfta den här saken? Okej. Och nu börjar jag på payphone. Idag var vi liksom i skolan. Och sådär. Men vi var i skolan idag, det var skittråkigt. Och vi slutade med 12:15, så det gjorde inget. Ja, men i alla fall... Turk, Vänta. Men det var lite skittråkigt. Vilken där jag var tog någon. Jag blev full på mig koken. Jag vet inte man bara. Okej, nu sjunger jag bara. Det här brukar jag göra med koken som heter. Jag vill ha kurv. Varför skrev du? Det var inte den jag ville lyssna på. Räksallad. Men nu är det så här att... Jag har skaffat mustasch. Alltså jag borde i alla fall skaffa mustasch. Ja, men vi ska någon gång så ska jag oj. Sluta. Ja, men nu är det så här att jag och Linda ska jag bestämmer av henne. Vi ska blogga lite andra gånger också. Ta den där. Den ja. Ja. Men vi är lite sura på en viss tjej just nu. Hennes pappa. Så vi vill typ braga på dem. Men nu är det så ljus så här att de kommer polisanmäla oss. Nej, men de polisanmäla oss för ingenting. Typ. Vi gjorde ingenting. Typ. Och, eller jag vet inte om de har polisanmält oss. Jag tror inte det. Jag vet inte. Inte gör det heller. Det går ensen och kallar oss vänner. I alla fall. Det är min feta röv. Typ. Jag sitter bara på min feta röv. Du är en kandidatisk sak. Nej, och du är snäll, kan du inte skriva en låt om mig? Jag vet inte, jag känner inte dig. Så varför skulle jag då skriva en låt om dig? Jag drog den här låten för 40 år. Ja, men vad är det? Nu är så slutar störa mig. Jag är CP. CP bar, så jag min pappa gjorde min matteläxa. Jag kan ju röra ut den här.
Ja, men då var det tjejskolan och när hon här gjorde öppna dörren och sa såg hon såhär sa du till mig typ. Och Linda bara nej, det var någonting på dörren. Hon var tydligen där när jag sa CP. Hon bara upp. Vi har så roligt idag. Min mage lät. Min mage vill nog prata med er. Lyssna nu. Jag kan filma lite. Slut filma typ. Titta. Jag har en gloria. Åh, gloria! Är det skakor? Jag har en gloria. Aj! Men på mig då? Nu ska vi se hur bra det går att prata med. Och jag plötsligt är vi utomhus. Ja, jag har kidnat på min flickvän, okej. Någon har mensat på stolen. Oj. Eww. Någon har kissat. I'm a bad ass. I'm a bad ass. Någon har pissat i den. Nu ska jag ta bort min mun. Plampa. Jag blir svarig. Jag vill bara kasta en sån där. Där i jorden. Bödes. Bödes. Och spotta bara. Zooma in bara. Bödes. Like a bad ass. Kolla. Min röv. Bödes style. Yeah. I am a badass, I'm a banana. Nobody cares. Somebody wants to be. Och nu blev jag våldtagen.